sällan jag har sett en person så glad. Ja, häst. Sådär, sällan jag har sett en så person så glad. Stort grattis, vilken ände. Tack snälla, tack, vad kul. Alltså det var som om du hade vunnit en miljonvinst. Kan du berätta hur du känner? Ja, men det är lite som att vinna en miljonvinst. Att få liksom göra det man älskar och att det uppskattas av folk. Det är helt underbart. Vad var det som gjorde att du var så här glad den här gången då? För att man utvecklas alltid som artist. Och man tycker oftast att det senaste man gjort är bäst. Och vilket är bara skönt att många andra tyckte att det var bra. Och tillräckligt bra för att gå till final. Jag är jättelättad. Så nej, man kan aldrig ta ut någonting i förskott, för det kan gå hur som helst i Melodifestivalen. Var det därför du blev så extremt glad? Ja, faktiskt, absolut. Vad har du att säga till dina fans här då? Jag vill tacka er alla för att ni har röstat på mig. Alltså från botten av mitt hjärta, tack för att ni orkar ta upp mobilen. Klicka in, rösta och gör det dubbla gånger. Det är tack. Nu ska jag göra det igen. Tack för er. Tack. Tack så jättemycket. Tack snälla. Stort tack. Jättesnällt. Tack. Jättesnällt. Tack. Så. Nu så.